Leken när de spelar åt sidan, stannade bollen och skulle skjuta. Vad kan det bli för variant nu, tro? Ja, nu är så många nya spelare med, så nu är Björn Nilsson som ställer upp i bollen, ser vi. Men det kan bli vad som helst, men hoppas det blir sport. Ja. Det är otroligt fint av Björn Nilsson som alldeles nyss kom in, som vi ser. Vad som vi ser av annonsen, hur glad han blir här också. Det är starkt, och det kommer att räkna till mycket gott resultat att spela 1-1 mot det ryska laget. Vad händer egentligen? Det är otroligt. Det som är otroligt är att målvakten som vi ser i bild står i fel hörn. En målvakt ställer upp sin mur på höger sida och bör han själv stå i vänstra delen av målet. Det är liksom en gyllene regel. Och han står bakom sin egen mur och gör inte en ansats åt vänster håll, som vi ser det. Ja. Det är precis som man skulle ha två dörrar. Stor publik.